ሻሎም ቅዱሳን ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. እዚ ንጎ ነሕልፎ መደብና ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራምና እዩ። Och det här är programmet, det bästa ordet för den bästa dagen som sänds varje morgon. ሎም እንካፈሎ ቃል ድማ ሰይጣን ይሁዳ ብኸመይ አጥቂዎ ዝብል እዩ። Och dagens ord som vi ska kolla det är hur anföll Satan Judas. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ዮሐንስ ወንጌል 13:2 I Johannes evangeliet 13 vers 2 ክድረሩ ከለዉ ከዓ ዲያብሎስ ናብ ልቢ ዮሐንስ አስቆርታዊ ወዲ ስምዖን ከትሕዞ ሓሳብ ኣእትዩ ነበረ። I Johannes evangeliet kapitel 13 vers 2 står det: Det åt kvällsmåltiden och djävulen hade redan ingett Judas, Simon Iskariots son, tanken att förråda honom. ሪኹም ብሩኻት ይሁዳ እግዚአብሔር አምላክ ንኸትሕዞን ኢየሱስ ዝመደቦ ይነበረ። Judas var inte en person som Gud hade planerat att han skulle överge Jesus. ይሁዳ ንኽቡር ነገር ድተመረጸ እዩ ነይሩ። Judas var en som var kallad för något väldigt värdefullt. ባዕሉ ኢየሱስ ክርስቶስ ጸልይ ካብ ጸሎት ወሪዱ 12 ሐዋርያት ኢሉ ድመረጾም ካብኦም ሓደ ሐዋርያ ኢሉ መሪጾም። Judas var en av dem som Jesus efter han hade varit i bön och fasta kom och valde ut apostlarna. Han var en av dem. ነዚ ዓብ ስራሕ ብኣምላኽ ዝተሓጸየ ሰብ እዩ ነይሩ። Det här var en människa som var utvald för något stort inför Gud. ግብረ ሐዋርያት 1:17 ከምዚ ኢሉ ኣሎ። I Apostlagärningarna kapitel 1 vers 17 står det så här. ምሳና ተቆጺሩ ነበረ እሞ ነዚ አገልግሎት እዚ ከዓ ዝተዓዲሉ ነበረ ኢሉ። Det står han räknades som en av oss och hade fått del i samma tjänst. ግን ነዚ ዝኣክል አገልግሎት ዝተቆጸረ ሰብ ንኸቢድ ናይ ሰይጣን አጀንዳ ህይወት ክወድቕ ብኸመይ ክኢሉ? Men en person som har blivit kallad till en sån här stor tjänst, hur kunde hans liv förstöras och hans kallelse av fienden? ንይሁዳ ካብቲ ሓደ ሰይጣን ክጻወተሉ ዝኽኣለ ንይሁዳ ናይ ገንዘብ ፍቕሪ ከም ዝቆጻጸረ ይገይርዎ። Det som kunde göra att fienden attackerade Judas och kunde dra ner han, det enda han lyckades med att han lät kärlek till pengar kontrollera hans inre. በቲ ናይ ዓለም ፍቕሪ ከም ዝቆጻጸር ገይሩ ብኡ ገይሩ ድማ ናቱ ሓሳብ ከም ዝኣትወ ይገይርዎ። Och genom att få honom att älska det världen kunde erbjuda, det var på det sättet han kunde nå hans tankar för att kunna få honom att falla. ብኻልእ ኣዘራርባ ሰይጣን ናብ ይሁዳ ከኣትወሉ ዝኽእል ኣፍ ደገ እዩ ናብ ይሁዳ መጀመርታ ኣምፂኡ። Så det enda sättet som fienden kunde få Judas på fall, det var endast att lägga framför honom ett sätt att kunna nå ut till honom. ኢየሱስ ክርስቶስ ይሁዳ ዝገብሮ ዝነበረ ነገር ኩሉ ይፈልጥ ነይሩ እዩ። Judas visste allt som Jesus gjorde. ነገር ግን ይሁዳ ነቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝሃቦ ዕድል ብግቡእ ክጥቀመሉ ይከኣለ። Men han kunde inte använda sig av den tjänsten och gåvan som Gud hade framför honom. ምኽንያቱ ይሁዳ ኣብ ውሽጡ ካብ ኣምላኽ ዘይኮነ ሓሳብ ካብቲ ክፉእ ተቐቢሉ ነይሩ። Och det är för att Judas hade tagit emot en tankesätt från fienden. ርኢኹም ኣብ ውሽጥኹም ዘለኣኽ ሓሳብ ግዜ ክትብዎ ዘይግብአኩም ነገር ግዜ እንድሕር ሂብኩሞ ድሕሪ ዝተወሰነ ግዜ ማዕጾ ኮይኑ ንኻልእ ናይ ኣጋንንቲ ኣፍ ደገ ክኸውን እዩ። Så om ni tillåter tankar som är i er inre som inte är från Gud för tillräckligt lång tid, så kommer det resultera att det blir en dörr till mörkrets krafter att förstöra era livssituationer. ይሁዳ ነታ ኣትይዎ ዝነበረ ሓሳብ ሪጀክት ይበሎ። Judas hade inte kastat bort de tankar som hade gått in till honom. ይሁዳ ነታ ኣትይዎ ዝነበረ ክፉእ ሓሳብ እኹል ዝኾነ ግዜ ይሂቦ። Det Judas gjorde var tvärtom. Han gav det tillräckligt med de tankar som hade nått in i hans inre. ስለዚ ኣብ ዮሐንስ 13:27 Därför i Johannes evangeliet kapitel 13 vers 27 ድሕሪ እታ ቁራስ እንጌራ ከዓ ሰይጣን ናብኡ ኣተወ ሽዑኡ ኢየሱስ እቲ እትገብሮ ቀልጢፍካ ግበሮ በሎ። och det står så här: när Judas hade tagit brödet for Satan in i honom och Jesus sa det till honom: det du gör det snart. ሪኢኹም ኢየሱስ ክርስቶስ ንይሁዳ ክመልሰሉ ኣብ ዘይክእል ደረጃ ከም ዝበፅሐ ሪኦ። Här såg Jesus att han hade kommit till en stadie där han inte kunde överhuvudtaget vända tillbaka Judas. ምኽንያቱ እቲ ሓሳብ ጌና ማዕጾ ኮይኑ ንሰይጣን ናብ ህይወቱ ከእተወ ይኽምለስ ነይርዎ። Och det är endast vid det stadiet där innan det blev en dörr där hans tankar fortsatte i den här processen Judas, det var då han hade chansen att vända om. ሕጂ ግና ደንጊዩ Men nu var det för sent. ሰይጣን ድማ ናብኡ ኣተወ ይድብል። Och det står att Satan for in i honom. ሪኢኹም ብሩኻት ኣብ ቂምታ ግዜ ትወስዱ እንትኾንኩም Om ni spenderar för mycket tid i hat, ኣብ ሕማቕ ነገር ግዜ ትወስዱ እንትኾንኩም om ni spenderar tid i om ni tänker för mycket i dåliga saker,
أبزي تطبق حسب جيزي توصدون تخونكم Om ni spenderar tid i tankar som inte är rätta för er. نمتقعتنا يديابلوس كأربات كونيو Det gör att ni blir väldigt nära för att ta emot slag från fienden. سلزي كابزا ساعات زي أندحار يهودا نابكفو نجر هيوتو تلقيو Och från den här stunden så sändes Judas liv till något som var väldigt mörkt. سلزي يهودا كودق زغبرو كقبلو زي قبع حساب سلستقبله Så det som gjorde att Judas föll, det var för att han tog emot tankar som han inte borde göra. سلزي لومي نفس وقفكم مريضكم كتحاسبوا أتيكم زولو زي تصبو حساب تقالات إفكم كتوصوا معدكم Så jag ger till var och en av er råd just nu att checka alla tankar som har kommit in i er inre, om det inte stämmer med sanningen, så att ni ska börja ta ut dem så snabbt som möjligt. مخنياتو حساب معصو ناي منفساوي عالمي Och det är för att tankar är dörren för den andliga världen. كابت خبور نجركم كوصاكم خيلي Det kan göra att ni kan förlora det värdefulla ni har. بحساب كي تصعدوا Så lek inte med tankar. نسخم كبراتن بلوصاتن يخو Ni är värdefulla och segrare.